Lunchtravet har idag höstpremiär på Åbytravet. Och Sören, vad är det bästa du har fått fram idag tycker du? Informationsväg. Ja, informationsväg är väl att Flemings hästar är väldigt bra och han har ju väntat lite grann på de här lunchtravet på några hästar och räknar med att det är lite lättare än på torsdagarna, så att de har väl ganska bra chans båda hans lunchhästar. Men jag tror ju bästa spiken är Angelis Koger. För jag vet att Fredrik Persson är ute efter, eller tanken är att han ska bara blåsa förbi dem från start. Och han tror att han är i princip överlägsen det gänget. Och jag har inte motsatt mig den tanken att det är så. EV4-4, det är ett väldigt öppet och svårlöst lopp tycker jag. Vad har du för drag i där? Ja, det är ju trioloppet också. Bästa hästen är ju den där What Love Can Do. Men formen är väl lite tveksam även om den var ganska skaplig senaste starten. Jag håller med dig om att det är väldigt, väldigt svårt loppet. Det är svårt att liksom komma in i det loppet ordentligt. Fidusen tror jag är Fiona Fresia. Jag tyckte den såg väldigt fin ut i värmningen framförallt senast. Och jag har kollat lite extra på den. Den har nog inte varit så tokig vid treorna heller. Så jag säger att på start kan den vara luringen i loppet. Jag tror inte den blir så där jättemycket spelad. Än har han nog inte framgått som något större ljus. Men jag tror nog att det är lite ljus att vänta här. Nummer 5 i lopp 4 alltså? Ja, Fiona Fresia. Ingen lus. Absolut ingen.